Eriksson Contest. Jag säger... Vi känner när han är ut och innan. Ja, jag säger så här. Varsågod, Robert Wikberg. Kör hårt. Halloj, halloj. Jag ska börja med en låt som handlar om hur det är när det börjar bli kallt och kommer snö och sånt. Och hur jobbigt det kan vara. Nu kommer kylan, nu kommer snön och vintern. En kyla som får dig att släppa på svintern. Det närmaste vi kommer en naturkatastrof som fryser sönder hjärnan på varenda filosof. Nu kommer halkan och man är rädd för att kliva. Benpipor sticker ut ur varje snöskottningsdriva. Tanters gamla höftben och några gubbar skallar ljuder genom staden när som plogbilen skallrar. Så vi ber till alla gudar att temperaturen ska vända. Men inga böner verkar hjälpa. Ingenting verkar hända. Vi har prövat barnaoffring, häxbål, riter och danser. Andar i glas och satanistiska seanser. Så vi efterfrågar hjälp från er i varmare länder. Vi behöver någonting fort som brasorna tänder. Vi går omkring och tigger med röda korsets bössor. Men vi ber inte om pengar, nej, om stickade mössor. Så ni tror vi har det bra här. Jag har hört såna rön. Inga krig eller minor och massa bidrag och lön. Och det kan väl vara bra att tjäna till sitt uppehälle. Men jag skulle nog hellre ha det varmare istället. Vi har inga kannibaler som käkar upp oss i grytan. Flera hundra grader varmt kan det vara under ytan. Så skicka någon stam som käkar människor i spad. I soppan kan vi äntligen få oss ett varmt bad. Våra visor är kalla och bittra män sjunger dem. Det är bara kylan som de handlar om. Ingen arg Simon Cowell kritiserar min röst. Fast hatet skulle brinna lite varmt i mitt bröst. Här är det allt för kallt för att fortsätta leva. Nej, nu fan har jag tröttnat på att skotta och gräva. Jag flyttar till något land som inte är så här kast. Trodde jag, fast jag hade ta med fan frusit fast. Så det blev inget av. Nu får jag vänta på tö. Men den kommer nog aldrig. Så jag får väl vänta på dö. Jajamän, jag ska fortsätta med en låt som jag skrev när jag var på en turné söderut för en massa år sedan. Och jag och en kompis kom på en lek att man kunde spela bingo med döda djur efter vägen. Så den här låten handlar om roadkill bingo. Det är liksom en
liten jingel för det här spelet som vi hittar på. På roadtrip med familjen när tristessen börjar nås, så fanns det inte mycket kvar att göra. Och efter några timmar höll jag på att få psykos, så kom jag på en lek vi kunde köra. Jag hade då noterat ett antal döda djur som låg i dikesrenen på vår färd. Jag hittade lite papper och pennor, vilken tur. Nu skulle resan fan bli minnesvärd. Vi spelar bingo med döda djur. Sällskapsspel är roligt, eller hur? Vi spelar bingo med döda djur. Det är lika mycket skicklighet som tur. Så hittills har jag skådat både ekorre och mås, men behöver ännu grävling för en rad. Och Ann-Kristin, min fruga, har redan orm och gås, och snart anländer vi Mariestad. Min yngste tyckte sen att spelet börjat bli rätt stelt, och lika så fasanen därintill. Om djuret som du sett inte längre är så helt, så kan du kryssa för vad fan du vill. När vi spelar bingo med döda djur, sällskapsspel är roligt, eller hur? Vi spelar bingo med döda djur. Det är lika mycket skicklighet som tur. Det finns ett mått av spänning i vårat nya spel. Man kan gissa på vad pölen där har varit. Ungarna de gnäller, men jag tycker de har fel. Det här är lika kul som på safari. Så när E4 och barnen börjar slita på din nerv, så har jag här en lösning på din möda. Det kanske verkar som jag hovar in på djurs fördärv, men de är ju faktiskt redan döda. Så vi spelar bingo med döda djur. Sällskapsspel är roligt, eller hur? Vi spelar bingo med döda djur. Det är lika mycket skicklighet som tur. Jag ska spela en låt till. Det är låten som jag spelar i Övik Song Contest också. Den är skriven när jag pendlade till Umeå och pluggade där. Och då var det inget kul att åka tåg det året. Så skulle vi skriva en blues på en låtskrivningslektion, och då blev det Norrtåg Blues helt enkelt. Well, I woke up this morning, I felt... Vi börjar om. Well, I woke up this morning, I checked the tågtidstabell. Well, I woke up this morning, I checked the tågtidstabell. I felt so låg, there was no tåg, it was all in stealth. When I got to the station, when I looked for some info, there was no further anvisning. When I looked for some info, there was no further anvisning. I cried and grät, so now you vet why I'm late to the redovisning. We'll be right back.
get to the station. There was no ersättningsbuss. When I got to the station, there was no ersättningsbuss. No, not the end. Now I'll be saying I got the Norrtåg blues. Well, now that you've heard my story, you know where I'm holding hoose. Well, now that you've heard my story, you know where I'm holding hoose. And what I've been genom, of course you are saying om. You got the Norrtåg blues. I fell down on my knees and prayed. You could probably hear the skriken. I fell down on my knees and prayed. You could probably hear the skriken. I howled like a vadi, but Norrtåg, I'm not arg. I'm just so goddamn besviken. By the railroad I saw a strålkastarljus. When I stood by the railroad I saw a strålkastarljus. And I forgot all my misstro with beer in the bistro. That's the cure for the Norrtåg blues. Tack så mycket för mig. Så grymt som vanligt. Robert, kom hit och häng med oss. Ja, och vad bygger vi gasen av det här alltså? Vi kunde inte låta bli att haka på här. Ja, undrar om han ska få plocka ihop först. Hur vill du göra, Robert? Vill du plocka ihop först och sen prata med oss kanske? Ja. Vi kör så. Vi kör en låt. Mm. Underbart. Robert Wikberg har precis lyssnat på. Och nu kör vi... Wikspussan. Ja, du kom hit till oss på en gång. Ja. Kul. Magician. Varmt välkommen. Hur är läget? Ja, det är bara bra. Kul att ha dig med. Du får prata nära micken. Det är faktiskt roligt att säga. Ja, det är tydligen det jag ska säga. Du måste prata med mig. Det är lugnt. Alltså, då kan vi ju känna igen oss. Eller hur, Oskar? Vi har ju pendlat till Umeå på plugg också. Alltså, jag menar den här blosan. Alltså, alla som har gjort... Jag har ju själv inte gjort. Men jag har ju hört. Ja. Så verkar det ju stämma rätt bra. Oh yeah. Ja. Du hade funderat på, har du spelat in här på Portastudion hemma eller? Tänk att sälja kassettband på. Ja, precis. Jag håller på att spela in nästa album på kassett. Ja. Den här låten är inte hunnit med än. Men det är men på den gång. Ska spelas in där också. Ja, den kommer på nästa album. Mm. Mäktigt. Så då kör du, alltså hur spelar man in för att få in på kassett? Man får köpa en fyrakanals kassettporta från 80-talet. Som av en händelse så har du ju inte salu. Ja, det har jag också. Se där. Jaha, men spela in på kassettband, det måste ju vara bland det svåraste man gör, känns det som, eller? Ja, det är lite krångligt. Man har ju bara fyra kanaler att gå på. Och det är väl ganska lite, nu pratar man ju inte bandbredd så, men alltså sådär, det är ju... Kvaliteten är väl inte den bästa på kassett, eller? Nej, alltså man vill inte spela över för mycket på samma track. Ja, det blir inte så mycket omtagningar med andra ord? Ja, omtagningar går bra. Men du vill inte layera 20 instrument, liksom. Ja, just det. Det är så det är. Coolt. Alltså, hur... finns det någon som köper kassettband idag? Går det ens att köpa? Ja, det förutom, ja, just det, var den där sidan. Det finns många sidor på nätet som säljer kassettband. Ja, men det finns väl en viss samlarmarknad på det också. Men jag tänkte, jag släppte LP först och så tänkte jag, men det var för brett.
Så nu tar jag kassett den här gången. Sen får det väl bli så här minidisk eller diskett eller något nästa gång. Ja. Man, kan man förboka eller? Ja, jag vet inte när jag kommer bli klar med den. Nej, men det skiter i. Jag förbokar ett band. Ja, men gör så. Jag köper gärna kassett eller diskett också hela den. Men du har någon sorts förkärl till att göra sånt som är lite smalt alltså? Är det, ja, att, det är... du vill inte att så många ska sitta och lyssna på din musik? Eller vad, nej, alltså jag släpper ju det på Spotify och så också. Men det finns Northug Blues på Spotify? Nej, inte den. Den finns i live-versioner lite här och där på YouTube bland annat. Jag tycker det är lika fantastiskt väl. Ja, den är ju... jag tycker alla dina texter är fantastiskt roliga. De blir träffsäkra på sätt. Ja, men jag tyckte det ganska kul så här, när man nu har ju inte vi hängt så mycket utanför såna här vad säger man, tillställningar, men du känns som en väldigt så här reserverad person, och sen så när du kör dina låtar då får man liksom en helt annan så här, en annan sida av dig som kommer fram som man inte liksom så här ser när man bara så här träffas så här. Nej, jag är väl lite lugnare i vanliga fall. är det så liksom dina kompisar ser dig också, eller är det där den sidan får komma fram, eller är det bara när du sitter ner och får liksom skriva dina texter? Ja, det kommer fram ibland också, men jag är ju finne i början så det tar ett tag att lära känna mig. Sen, ja, just det. Sen är det fritt fram. Är du har kniv? Jag är från Åland från början. Ja, just det. Och sen har jag bott i Finland hela uppväxten i princip. Mm. Ja, just det. När var du flyttat till Övik? Typ 6 år sedan. Right. Ungefär. Vad var det som fick dig att hamna här? Jag träffade en tjej som var härifrån. Så flyttade vi hit. Och så blev du kvar. Ja. Härligt. Det är så vi jobbar här i Övik. Vi importerar. Ja, det är så det ska vara. Inflyttningar. Det är underbart. Men alltså, du har ju också ganska svåra texter om svåra ämnen. Hur ser du på det i dina låtar? Jag tycker att det är inget konstigt att ta upp något svårt. Men man kan gärna skoja till det lite. Mm. Man behöver inte ta allt på fullaste allvar. Mm. Sen finns det saker man absolut ska ta på allvar. Men man kan också skämta om det mesta. Mm. Det är lite befriande liksom. Ja. Jag tycker om att vara lite nagel i ögat på folk ibland. Jag tror det är en bra grej. Alltså just den där... Sen, visst, det kan vara en tunn linje man går på ibland beroende på vilket sammanhang man är. Men jag gillar ju så. Ja, men man behöver inte ta det... man behöver inte ta det grövsta när man spelar för pensionärer och så. Nej, nej. Men, ja, fast jag har testat gränserna även där. Hur blev det mottaget? Ja, det var ganska kul. Det var när jag gick på Visskolan i Västervik. Mm. Visskolan? Ja, den finns tyvärr inte längre. Mm. Okej, okay, men... Det var en folkhögskoleutbildning i visa och stå på scen och så. Hur många var det som gick när du gick? Kan vi ha varit 8-10 i klassen, något sånt. Ganska liten klass då? Ja. All right. Den har varit svinstor, men visan har ju dött ut ganska mycket. Så. Men du kör vidare på ditt sätt. Ja. En liten twist på. Ja, men då hade vi så här live-grejer varannan vecka. Då var det testa gränserna på publiken varje gång. Så första gången tog man något ganska snällt. Så. Lite värre för varje gång. Oh, jag drar så till slut satt jag och sjöng låtar om så här zombie-orger och sånt. Det var ingen fara. Ja, då hade de vant sig. Jag hamnar i det läget mest jämnt. Att jag drar ett skämt lite för långt. I mitt huvud är det inte så långt. Men... I ditt huvud har du gått ännu längre? Eller? Ja. Då har jag tappat det. Men då är alla andras huvuden som är lite mer funtade normal. Som är kliver med några gränser och gånger. Och fått skarpa till sig. Är det sådana polare som bara... Men ja, man tar ju... Men Robert, hur far du runt och gigga mycket? Jag tänkte, du har ju ändå din liksom rigg med... Det ser ju inte de som har lyssnat i radion. Du har ju en resväska som kagge och lite... Ja, det är nog hemmasnickrat, va? Ja, jag byggde den utifrån en idé som jag såg på nätet. Det är ett skinn från en baskagge, eller nej, en golvpuka egentligen, inbyggt i den. Mm. Och så en fristående hi-hat inbyggt i den. Och när du packar ihop den, då får du in allting då i resväskan när man kan. Ja, pedalerna går in i den och alltså, det mesta andra. Hela trumsetet i resväskan. Den låter sjukt bra. Ja, speciellt när man har den lite skruvad på. Ja, jag tycker då, nej, det. Den är ganska slamrig när man inte har den uppmickad. Jo, så det. Men det är så. Men får du liksom runt och spela mycket? Annars med den? Ja, den
kliver mest här. Det är jobbigt att ta med den på tåg och så. Ja, det är klart. Det är klart. Men jag spelar väl... Det börjar lossna lite grann nu, men de senaste åren har jag inte spelat så mycket. Mm. Finns det någon sån här dröm eller förhoppning om att fara runt och lira mer? Eller hur går tankarna där? Ja, göra någon turné igen skulle vara skitkul. En turné igen? Ja, vi gjorde det en turné i 2 veckor med Visskolan. Och så var jag på en egen liten sväng också. Skoj! Året efter. Vars var nu? Vilka städer ungefär? Liksom? Jag var till Åland såklart. Och Åbo där jag uppvuxen. Vasa, det var på finska sidan. Och sen svenska sidan var jag ner till Västervik. Och där omkring där jag liksom hade lite fått in mitt namn då. Jag tänker... Kan man märka skillnad i vart i landet man bor där, vilken humor som funkar? Alltså... Inte på humorn ska jag säga, men det finns lite mer visfestivaler och sånt söderut. Jag spelar på Holmön i somras, de har ju en visfestival, men det är väl typ den enda som ligger här uppe. Just det. Men du åker ju skateboard också. Ja, det gör jag. Det är viktigt att säga till alla. Ja, det är klart. Det... Jag förstod också. Det börjar jag först med. Du har lite rötterna i punken, förstod jag. Jo. Hur kommer det sig? Ja, jag var fullfjättrad punkare förr. Ja. Och det har jag väl tagit in lite i visorna jag håller på med också. Mm. Men du har en punkare själ fortfarande? Ja, visst. Jag dör ju aldrig ut, har jag hört. Jag spelar i ett band som heter Tondöva tuppen, hans vilda höns i Vasa. det var bland de bästa bandarna jag har hört. Vår basist hade tuppkam, så vi... Namn gav det efter han. Han kunde inte sjunga, men han sjöng ändå. Jag förstår. Alltså, du har ingen inspelning du kan bjuda på en söndag gång? Vi ses. Ja, vi ses någon annan gång. Mm. De är hemliga nu. Minidisk. Fantastiskt. Ja, jag tror de finns någonstans online, men jag vet inte var. Ja, just det. Alltså, vad sa du? Hette Gana? Tondöva tuppen och hans vilda höns. Tondöva tuppen och hans vilda höns. Ja, det är kung. Man får direkt feeling när man hör namnet, känner jag. Ja, verkligen. Det är jävligt konstigt. Ja, men har du något mer som du vill dela med dig av innan vi säger tack och hej? Ska du släppa din, när du portar eller det kassettbandet förklart och hörs vi igen? Ja, men det blir kanske det blir nästa år någon gång förmodligen. Mm. Det kommer ta tid. Ja, men stort tack Robert. Ja. Svinkul att ha det här igen. Ja, men tack så mycket. Vi syns. Vi syns. Ha det gott.